Så, då kan jag bara städa av lite här och så ska jag dra igång nästa projekt som blir just de här ädelostpajknytena. Härligt va? Det här känns ju otroligt lyxigt när man har en sån här stor bit ädelost. Den här är verkligen den viktigaste ingrediensen i det jag ska göra nu. Jag tar fram den lilla smördegsrullen. Det här är en sån färdig smördeg. Har ni någon gång varit med och kavlat smördeg från grunden, då vet ni hur bökigt det är. Så att, är det någonting jag tycker att man faktiskt ska springa ut och köpa, så är det smördeg. Så skär fram fyrkanter på det här sättet. Pillar ner den i formen. Alltihop det här är egentligen en ambition att komma ifrån det där som är så vanligt, pepparkaka med lite ädelost på. Någonstans så tycker jag att hela den här glühwein-grejen är värd att utvecklas lite grann, och då får man ju hitta på nya saker. Där har vi formarna. Dadlar som jag har kärnat ur. Det finns urkärnade, men de här fick jag kärna ur. Kanske två i varje. Valnötter. De här blir ju lite crunchiga. De kommer att bli lite vad ska jag säga, brynta in i ugnen. Smördegen är frasig. Osten är lite rinnande och salt. Det är ju bra gott alltså. Skeda av en bit. När jag lagt på ädelosten så passar jag på att pensla smördegen med ägg för att få lite mer karaktär på ytan. Det ska bli kul att plocka in killarna från kylan och få bjuda på något gott. Då var det skjuts in i ugnen med de här små knytena.